Den 10 april 2012 presenterades Sam Hallam som assisterande tränare för Växjö Lakers. Idag, 10 år senare, har han i rollen som huvudtränare vunnit 3 seriesegrar, 1 Champions Hockey League-silver och 3 SM-guld. Dessutom har han utsett till årets tränare, årets coach, coach of the year och sist men inte minst, årets kronobergare. Nu ska vi ge honom den hyllningen han förtjänar. Mina damer och herrar, Sam Hallam! Nu står vi här och ska tacka av en väldigt god vän och någon man har jobbat ihop med i 10 år. Och det är på många sätt såklart vemodigt. Men det är också... det representerar kröningen på en fantastiskt häftig resa som vi har haft tillsammans. För 10 år sedan så var både Växjö Lakers och Sam rätt små fiskar i Sveriges hockeysjö. 10 år efteråt så har vi några flaggor i taket som vi är ruskigt stolta över, och Sam går vidare till ett jobb som Sveriges förbundskapten. Det säger väl allt om det samarbete vi har haft. Så det är inte så jävla vedmodigt att stå här. Jag tycker det är ruskigt häftigt att stå här faktiskt. Det är otroligt kul. Jag ska inte vara långrandig än så. Jag ska bara säga tack för de här åren. Lycka till på nya jobbet och tack för att du är du. Nu, som sig bör, så ska vi också... Det ska man göra på alla kalas. Man ska kolla på lite film. Så Sam, kolla upp så sätter vi lite bilder på de här 10 åren. Men jag tror det kommer bli 3 på 7 år nu, som man säger. Men 3 guld de sista 6 åren säger väl att vi har varit där uppe där man vill, där alla vill vara. Och det är klart vi känner, eller jag känner enormt stolt över det. Jag skulle säga Sam som en väldigt noggrann och otroligt hockeykunnig person. Sam har ju betytt otroligt mycket för Växjö Lakers. Både Växjö som stad och som hockeyklubb. Han har verkligen satt Växjö på hockeykartan. Be active, curl, go behind, set up the inside. Free for the one-timer. Bra, då kör vi. Mer Kisken i mål! Att jobba med Sam har ju varit fantastiskt roligt. Vi har haft tuffa perioder också, men de har ju tagit oss igenom och kommit starkare på andra sidan. Nu startar jacken på bucklan igen. Det som gör Sam till en vinnare är väl att han inte har några egentliga svagheter och har ett ordentligt driv att just vinna. Att jobba med Sam har varit oerhört kul. Han är som sagt en väldigt trevlig och rolig människa att vara runt omkring. Det bästa hockeylag är Växjö Lakers. Stort grattis!
Tack så hemskt mycket till alla som har kommit hit idag för att både ge mig den här stunden men också framförallt för att fortsätta stödja Växjö Lakers mot nya framgångar. Jag vill börja med att tacka till hela organisationen Växjö Lakers från styrelserummet ner till alla som ser till att vi kan ha en verksamhet. Eller, jag säger, ni hör att jag fortfarande säger vi. Jag får jobba med det kanske. En förstklassorganisation med ordning och reda som ger laget bästa möjliga förutsättningar att tävla och sträva mot det som varit målet sedan jag kom hit. Och det hänger tre flaggor i taket och jag vill verkligen komma hit igen och följa jakten på fler. Under de här 10 åren så... så finns det människor i mitt liv som faktiskt, även om det är svårt att tro det ibland om man tittar i telefonboken eller i timmar vad man spenderar tid, så finns det människor i mitt liv som är de absolut viktigaste för mig. De är här idag, min familj. Min fru Jenny som är en klippa. Som håller ordning på mig, men som också när jag tvivlar eller tvekar ser till att jag tar tag i mig själv och går framåt och ser till att driva vidare. Mina fantastiska barn, två av dem som spelar här i Växjö Lakers ungdom. Så jag springer i korridorerna och jag följer fortfarande Växjö Lakers från topp till tå. De här 10 åren kröns såklart av 3 stycken SM-guld. Där varje SM-guld är unikt. Men där det finns några personer som har varit med på den resan på alla samtliga 3. Och de är inte så många så jag tänker ta dem inte i tur och ordning. Men Lena Anderlycke, du har lagt ner mil av tejp till axlar och knän. Kärlek och omsorg för att ha killarna redo för att gå ut och tävla. Fredrik Hellgren. Här är orden svåra och eller svårt stort på vad du betyder för mig, för Växjö Lakers. Du har stöttat mig från dag 1, du har haft min rygg. Du är beredd att jobba hur hårt som helst och framförallt du håller dina backar och du jobbar med dina backar som det var dina egna barn. Det är till backarna som har varit Växjö Lakers, till de som står här på isen nu. Ni har en coach som är beredd att göra precis vad som helst för att ni ska bli lite bättre för att laget ska vinna en match till. Bakom mig står Henrik Eversson. Han har haft titeln som sportchef och han har utfört den till punkt och pricka. Det betyder också att han har varit min chef. Det har inte funnits en dag under min tid här där det känns som en chef och underställd relation. Vi har blivit nära vänner. Vi tycker inte alltid lika, men vi har alltid drivits av en och samma sak, att vinna nästa jävla match bara. Killarna runt om isen, kvinnorna runt om isen är viktiga, men det finns några hjältar som står på isen i de viktigaste ögonblicken som har stått sedan jag kom hit och som står kvar. Det är vår kapten nummer 6, Erik Josefsson. Och nummer 87, Robert Rosén. Ni har lett laget från 2 olika delar. Den ena som ser till att vinna teckningar i boxplay, blocka skott, neutralisera de bästa lagets spelare. Den andra som vinner en teckning, ställer sig framför mål och så skjuter någon på det så går den in. Utan er så hade det inte hängt de här flaggorna i taket. Och jag ser fram emot en dag när jag kommer hit och ska stå här på läktaren och se era nummer åka upp i taket ihop med nummer 38.
Vi har också en ny skeppare på skutan. Han har vunnit en hel del genom sin karriär. Det gör man inte på tur. Jag önskar Jörgen och hela staben all lycka. Jag tror stenhårt på er och jag vet att ni har allt som krävs för att gå hela vägen. Och MVP över 10 år, den absolut viktigaste ingrediensen i veckan på Lakers, det är ni på läktaren och det är ni Lakers-hockeyer. Tack för allting. Fortsätt ösa på.